Om man vill ändra om sina videofiler av någon anledning, till exempel att man vill göra en MP4-fil eller vad det nu kan vara, för MP4 brukar vara väldigt användbart i alla fall, har jag fått för mig. Till exempel så blir de filmer som jag spelar in i Active Inspire, det blir AVI-filer. Och de är större än MP4-filer, så på det viset de är smidiga i alla fall. Men om jag vill ändra om filer så finns det ett program som heter NVideo Converter. Jag har laddat ner det här, men det kan man söka efter, ett gratis program som man kan hämta hem. Så vi ska kolla hur man gör med det. Ta bort det. Nu ska vi kolla på den film som jag gjorde om Screencast-O-Matic. Lägg till eller dra filer. Då hittar jag min Screencast-O-Matic här. Tar jag den dit. Nu finns den här. Om jag ska börja konvertera nu, då trycker jag på den där knappen. Men först så vill jag veta vad ska jag göra till. Och här uppe finns det massor att välja på. Massa olika. Och jag ska göra till en MP4. Det kan även vara sådana här VMV-filer eller att man ska göra till AVI eller vad det kan vara. Men som sagt, jag ska göra till MP4, för det tycker jag är bra. Sen ska man välja videostorlek, tycker jag. Man ska kolla här. Jag tycker att man ska ta original. Men man kan göra den mindre, eller jag menar, det blir ju grynigare ju sämre kvalitet. Så det är videostorleken. Sen ska man välja kvalitet. Och jag brukar ta hög för att få så bra som möjligt. Sen det som finns på videoalternativ här nere. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är för någonting. Bildhastighet i alla fall. Det är ju hur många bilder per sekund som visas. Det kan vara väldigt olika. Och så sen kan man ta koda pass 2. För att det ska gå lättare att konvertera. Sen finns det några ljudalternativ också. Jag brukar inte göra någonting åt det där. Ljudkanal räcker med en i alla fall. Man kan ju ha mono, räcker ju. Det behöver inte vara stereo här. Så det var inställningarna där. Sen kan man gå på det där lilla kugghjulet här uppe. Därför att här kan man ställa in vart man vill att den ska hamna, min fil som jag konverterar. Så jag kan ju bläddra här om jag vill. Och lägga den någonstans där jag vill ha det. Jag har redan bestämt vart den ska hamna. Så då sparar jag det. Och sen kan jag bara börja konvertera. Så gör den om det här till en MP4-fil.